man målar om utsidan på hissen också. Eller jag, hela trapphuset har jag målat. Det här blev fint och bra. Nu känns det fräscht. Fräscht och fint. Hissen skulle ju behöva en liten... Skulle behöva få ett litet ansiktslyft den också, men... Den är skapligt fin ändå. Den skakar lite under färden, men annars går den bra. Den har ju fått styrning och maskineri utbytt. Jag tror de gjorde det där 2003 eller 2004. Den S3 styrdator till den här isen, alltså styr. Datorn är en S3 från Pedal. Där är maskinrummet. Genomgång till maskinrummet till kappans hiss. Den tar i där någonstans.
någon automatisk öppning på det här fönstret. Möjligt att byta. Det är möjligt att byta färdriktning. Typiskt S3-an. Man kan inte trycka på stopp för att ta bort. Om man då trycker på en knapp på misstag så kan man inte ta bort det genom stoppknappen. Men man kan vända under färd. Alltså om man trycker på stopp på nedfärd så kan jag åka upp igen, vända och åka upp igen. Det är konstigt. Brandlarm installerat om vid rock elektro. Oh, ja. Så. That's it.